Det är en legend ingen någonsin kan glömma. Alla trodde att kung Koopa hade lämnat svampriket för gott. Då slog han till och anföll med sitt domedagsskepp. Kung Koopa var tillbaka och med sig hade han den största faran hittills. Sina Koopa-ungar. Genom att använda sina superkrafter räddar Mario Brothers prinsessan Flugsvamp och står tillbaka Koopa-familjen.